Syftet är att öka tillgängligheten till olika förvaltningar och kommunvägledare. Här kommer bland annat konsumentrådgivare, ombud för äldre funktionsnedsatta och budget- och skuldrådgivning med flera finnas samlade. Första personalen flyttade in i juni, men nu under hösten jobbar man på för att kunna vara helt klara i december. Vi ska också börja hantera alla de ärendena som kommer från stadens olika förvaltningar under hösten. Så det är allt ifrån teknik till att få våra kommunvägledare på plats som ska ha en gedigen utbildning för att kunna hantera och lösa de frågorna som kommer in. Men varför gör man det här? Varför ska man samla alla? För att öka tillgängligheten och ge en god service. Det ska vara enkelt att hitta rätt i staden och få hjälp med sitt ärende. Lokalerna har 58 arbetsplatser. Tanken är att samla mycket expertis under samma tak och därigenom kunna boka möten med rätt person i kommunen. En effekt av att vi startar kontaktcenter är ju att handläggningstiderna minskar både i de kortare ärendena men också i de lite mer komplexa och längre ärendena. Och detta är ju för att de kortare, enklare ärenden löser vi direkt och det ger ju också att handläggarna på förvaltningarna har mer tid att arbeta med de ärenden där deras specialistkompetens krävs. Finns det något negativt eller något frågetecken som inte är utrett än? Vi tar ju de frågorna som kommer in och löser dem här efterhand. Det finns ju många utvecklingsmöjligheter här som vi kan jobba vidare med allt eftersom. Men det känns väldigt bra just nu.